Idag ska vi hämta min hamster. Och ja, men först ska vi till Arkansas. Och där... eller där ska jag köpa bur. Så jag filmar kanske lite på Arkansas eller bilen eller något. Jag vet inte. Jag sitter i bilen nu och vi har varit på Arkansas, men alltså jag filmade inte. Arkansas i alla fall. Det är det, men ja, man ser inte. Och jag köpte en bur och jag är helt kär. Alltså oh my god, kolla. Den här buren jag vill ha jättelänge. Den är jättestor och så himla fin. Det kommer komma videos här. Cage tour tror jag de heter. Hamster tour eller något. Ja, jag vet inte. Alltså jag älskar den här buren. Alltså jag blev kär i den. Mwah. Nej men alltså, jag älskar den. Och den är liksom blå-orange. I love it. Och sen har vi köpt massa tillbehör här i. Men jag kommer visa det kanske i en video eller något, jag vet inte. Och sen har vi spån också. Har vi. Och sånt här sandbad. Och ja, alltså jag är jättenöjd. Alltså jag bara snackar om det här för mig själv för att älska det. Och det är någon som du smäller för fyrverkerier. Jag fattar ingenting, men ja, vi syns när jag har hämtat hamster.